Efter. Flygvädret ser lugnt ut och vi hoppas att ni ska trivas med oss ombord. Good morning, ladies and gentlemen. We would like to welcome you on board SES and Star Alliance. The flying time to London and Heathrow Airport today is estimated for 2 hours and 10 minutes. And we do hope you enjoy the flight. Och med det sagt så förbereder vi även kabinen för start. Välj därför flight mode på din mobiltelefon och all annan elektronisk utrustning. Din dator måste nu vara helt avstängd och placerad i handbagaget under start och även landningen senare. Skjut in handbagaget under stolen framför dig eller lägg det i bagagehyllan. Nu är det även dags att spänna fast säkerhetsbältet och följa upp stålsugen och bordet, tack. Vi påminner dig som sitter vid en nödutgång om att titta på safety ombordkortet och ta del av informationen om hur nödutgången öppnas. Vid nödutgången ska handbagage och ytterkläder läggas i bagagehyllan. We are now preparing for departure. Please select flight mode on your cell phone and all other electronic devices. Your laptop must now be entirely switched off and placed in your cabin baggage. We ask you to place your cabin baggage either under the seat in front of you or in the overhead compartment. Please fasten your seatbelt and raise the seat back and table. If you are seated at an emergency exit, have a look in the safety onboard card and study the information about how to open an emergency exit. We also ask you to place all cabin baggage and outdoor clothes in the overhead compartments.